Hej! Här har jag två apelsiner. Två apelsiner kan jag förenkla till uttrycket 2A. Här kommer två apelsiner till. Och ännu två apelsiner till. Så hela det här uttrycket med mina tre skålar med två apelsiner i varje, så kan jag beteckna som 3 gånger 2. Hur många apelsiner har jag totalt? Jo, tillsammans så finns det ju 6 apelsiner. Alltså 6A. Om jag sedan vill dela de här 6 apelsinerna i två lika stora högar, det vill säga dela 6A delat med 2, då får jag 3A, 3 apelsiner i vardera hög, alltså 3A. Med det här exemplet så vill jag visa dig alltså hur du ska tänka nu när du förenklar, det vill säga när du multiplicerar ett tal med en term. Multiplicera talen med varandra, alltså 3 gånger 2 som blir 6. Och när du dividerar så dividerar du 6 dividerat med 2 som är 3. Vi ska ta några exempel. Sådär. Det vill säga 3 gånger 4x. Räknar du 3 gånger 4 som är 12. Alltså 12x. Minus 3 gånger 6x. Minus 3 gånger 6 är minus 18. Och sen x därefter. Negativt gånger positivt så blir det ett negativt tal. Sen har vi minus 2 gånger minus 5. Orsaken till parentesen är att du inte får ha två tecken efter varandra. Minus 2 gånger minus 5. 2 gånger 5 är 10 och minus gånger minus är plus. Så alltså 10 och sen b. Här har vi 3 stycken faktorer. 2 gånger minus 2 gånger minus 3. 2 gånger minus 2 är minus 4 och minus 4 gånger minus 3 är 12. Plus 12 eftersom här är ett jämnt antal minustecken. Och sen x därefter. Så där räknar du produkten av ett tal och en term. Sen kommer vi kvoten av en term och ett tal. Gör du precis likadant. Minus 25 dividerat med 5. 25 dividerat med 5 är 5. Och sen har vi minustecknet, så alltså minus 5a. 16 dividerat med minus 4. 16 med 4 är 4. Och sen har jag plus dividerat med minus som är minus. Alltså minus 4. Y. Kan jag kontrollera att det stämmer genom att du multiplicerar kvoten med nämnaren. Då borde du få resultatet som finns i täljaren. Oj, där ska det stå upphöjt till 2 där uppe och inte där nere. Minus 32 dividerat med minus 8. Så minus 32 dividerat med minus 8 är 4. Och sen har vi zeta i kvadrat. Lite tryckfel, men det är alltså 2 uppe som exponent. Lycka till med att räkna produkter och kvoter.